Det är Baby Jimmy här idag. I reklamsamarbete med pandai.se så finns nu mitt alldeles egna gosedjur. Jag ska visa precis vad man ska göra när man är i Adopt Me och vill bli adopterad. Ser ni den här kråkan? Den är jätteläskig. Åh nej, jag springer härifrån. Jag är så liten så jag kan inte göra någonting själv. Jag behöver ha någon som tar hand om mig. Nu! Jag behöver gå till skolan, men det är så stort så det kan jag faktiskt göra själv. Så det tänker jag faktiskt göra. När jag åker till skolan så åker jag med mina snabba rullskridskor. Åh nej! Akta, det finns bilar ute på vägen. Man måste akta sig för dem, för det finns ett risk att man kanske blir påkörd och det vill vi inte. Va? Vänta, är det här skolan? Jag tror att det här är skolan. Vi får se. Åh nej, vi får faktiskt inte gå in med rullskor. Jag tycker inte det är dugg roligt att man inte får åka rullskridskor i skolan. Skolan! Jag är här nu. Varför är ingen här för? Skolan är tråkig. Jag vill inte vara här längre. Det är så tråkigt här på skolan. Hej då! Mamma sa att hon skulle komma och hämta mig här. Mamma! Mamma! Här är du! Hej mamma! Var ska vi någonstans nu? Var ska vi någonstans? Berätta var vi ska någonstans. Wow! Det här är den coolaste! Vad är det? Är det en rullstol? Eller är det inte en rullstol? Det skulle kunna vara en rullstol som är super cool. Fast det kanske är en barnvagn. Eller vad säger ni? Vad tror ni att det är? Jag luktar illa, jag är hungrig, jag är törstig. Mamma, gör något åt det här. Nu! Nu! Om ni inte gör något åt det här. Om ni inte gör något åt det här. Med. Jätteledsen. Åh ja! Bra, jag vill alltid ha ett bad så här på kvällen. Åh ja, Alexandra är så duktig, min mamma Alexandra. Alltså. Hon är så duktig, hon vet precis vilket typ av bad jag vill ha. Jag luktar fortfarande illa mamma. Nu måste vi göra någonting åt det. Nej, jag är sjuk! Vad ska vi göra nu? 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 Jag är tråkig. Kom igen nu. Kan vi inte göra någonting roligt? Vad ska vi göra nu? Jag vet. Vi leker kurragömma. Du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. Jag lovar. Jag är för snabb för dig. Jag är för snabb för dig. Nej, nej, nej. Hon tog mig. Nu vill jag hitta på någon kul mamma. Nu vill jag hitta på någon kul. Just det, har ni sett de här fina muggarna som finns på pandai.se? Det är faktiskt i reklamsamarbete med Pandai som Stora Jimmy alltid säger. Hon säger alltid reklamsamarbete. Och nu är det Baby Jimmy som pratar. Så det här är min fina mugg som jag dricker varm choklad i. Det verkar som att mamma ska ha massa folk över. Jag får inte vara med och leka. Så tråkigt. Istället så måste jag sova istället. Nej. Man kan ha en jättesnäll kompis här i alla fall. Eller flera snälla kompisar. Jag börjar faktiskt bli trött. Nu ska vi hitta på något annat. Vad ska vi göra då? Ska vi gå till lekparken? Snälla, kan vi gå till lekparken? Ska vi gå till lekparken? Snälla, snälla, snälla mamma. Snälla mamma, kan vi inte gå till lekparken? Snälla, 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 snälla. Snälla. Tänk om vi ska till lekparken. Hoppas. Vi åkte förbi. Vad är nu då? Jag vill inte gå till sjukhuset. Nej, snälla. Jag vill inte gå dit. Jag vill inte ta sprutan som de ger mig. Sluta. Sluta. Jag vill inte.
Kan vi få gå till lekparken? Det är en annan mamma som snodde mig. Åh nej. Det verkar som att det är fler mammor som vill ha mig. För att jag är så söt. Det är därför jag är så söt. Det är därför. Både Alexandra och Hello, mamman Hello, de ville sno mig. Både Alexandra som är min mamma och den där tjejen som heter Hello som ville sno mig. Det är inte duggschysst. Va? Kan jag sova här? I hundbädden eller? Nej, vänta. Nu är det någon annan mamma som plockar upp mig. Hur många mammor har jag egentligen? Nu är någon annan. Alla föräldrar vill sno mig. Hallå? Nej, nu springer jag härifrån. Mamma, varför tog det vägen? Hjälp mig! Någon försöker sno mig! Hjälp mig! Någon sno mig! Oh, vilken tur! Alla föräldrarna springer och jagar oss. Men mamma Alexandra, hon fick faktiskt tag på mig. Nu vill jag leka faktiskt. Jag får vänta hela dagen för att leka. Får vi glass? Jag vill ha glass i stora lass. En rosa, två rosa, tre rosa glassar. Och nu tänker jag sticka. Så att ingen märker att jag sticker nu. Men nu vill jag äntligen leka med min lekpark. Jag lurar alla. Först ska vi ta gunga. Jag är så glad. Jag gillar gunga. Gunga, gunga. Sen ska vi åka den här rutschkanan. Oj. Och sist men inte minst hoppar på studsmattan. Det var så roligt. Nej! Det är ni mamma som håller på att sno mig. Nej! Men vet ni? Det som är bra med att man har många föräldrar är att man kan få godiset av alla dem! Hejdå! Och tryck tumme upp ifall ni vill se mer av Baby Jimmy! Hejdå! Nu har jag och Tom äntligen släppt en nya jullåt! Länk finns nere i beskrivningen!